Hejsan och välkomna till Mästerverkstan. Idag ska vi fortsätta med A-traktorprojektet Saab 9-3 och vi ska bygga förstängning, alltså bygga bort allt blindutrymme som inte ska finnas. Man får inte ha något blindutrymme alls i en A-traktor. Vi kommer försöka ha lite säkerhetstänk när vi bygger den här förstängningen. Så det blir nät upp till så man kan se bakåt, både döda vinkeln och använda backspegeln. Vi kommer även försöka att hålla oss ifrån eller att dela på den här liggande skivan, om det nu blir någon sån. Så att vi inte har en liggande skiva ända bakifrån fram som då skulle kunna åka rakt in i ryggen eller nacken på dem som sitter i framsätet. Så här har jag redan tagit ur baksätet. Det ligger instoppat där mot bagaget just nu. Här uppe finns det ju då en låskista för baksätet. I den sitter en brytare som då säger till att baksätet inte är nerfällt i låst läge just nu. Och det stämmer ju förvisso, men vi ska inte ha något baksäte. Så vi behöver trycka till den här. Så är den i låst läge. Så båda dem bör man trycka till så slipper man få felkoder här framme i displayen. Här tänker jag mig en skiva upp hit någonstans i rutnivå. Sen skivor på sidan som möter den skivan. Och ifrån då där rutan börjar in en bit och sen upp med ett galler. Så vi håller oss ifrån de här airbagsen. Så jag sätter igång nu. Jag sätter inte upp någon timelapse utan jag kommer att filma några gånger in i projektet hur jag tänker och ja, bitvis hur långt jag har kommit. Och här, eftersom vi ska bygga så lätt som möjligt, så har jag bara valt att ha lister i kanterna här som jag skruvar ihop hela lådkonstruktionen med. Även en list här bak då, som är skruvad i plåten där bakom hatthyllan. Och sen så kommer vi då givetvis skruva fast den här i golvet. Så får man då kolla att det inte är någonting på undersidan här, så man inte punkterar tanken eller träffar några bromsrör eller någonting. Men så det kommer fästas där och sen liksom låser alla skivor, låser varandra. Så det blir otroligt stabilt till slut. För låser man en skiva i en annan skiva på alla håll och vinklar så blir det liksom stabilt. Stabilare än vad man tror, så du behöver inte göra ramverket liksom jättekraftigt. Utan bara det drar och det fäster. Så blir det ganska bra. Och här måste vi tänka på vikten.
att hålla ner den så mycket som möjligt. Så därför har jag valt att bygga just så här klent, men det kommer alltså bli stabilt, riktigt stabilt. Ja, det finns mycket att tänka på när man bygger förstängningen. Det första är att då eliminera allt blindutrymme som kan tänkas. Och sen finns det lite andra regler. Det här med airbags har vi pratat om. Så har man då krockgardiner, alltså airbags här uppe i stolparna, så måste man ta hänsyn till dem eller då montera bort dem. Man får läsa lite i reglerna där, men på ett sätt så om man tar bort dem så måste en verkstad intyga att det är gjort på rätt sätt. Men du får även koppla ur dem och ta bort dem om du kan visa hur det är gjort. Det är lite luddigt där, så att jag tar inga risker eller chanser, så att jag behåller airbagsen på plats. Då har vi mått att förhålla oss till och det är då 15 cm på djupet max som vi då får ha kvar i utrymme här inne. Sen har vi då 50 cm från taket och ner. Håller man sig inom de måtten så ska det vara okej. Okay. Sen ska det ju vara rimligt och så kanske man vill att det ser snyggt ut också, givetvis. Här har jag byggt en låda som vi kan ta en närmare kik på. Där ser vi avståndet från rygg till själva väggen. Det där ska ju vara helt okej. Okay. Finns inga uppgifter på hur mycket utrymme det får vara här, men det ska vara stolen max tillbakadragen och sen en rimlig lutning på ryggstödet. Och jag brukar hålla mig inom 10 cm här då. Men som sagt, det finns ingenstans där det står hur mycket eller hur lite det ska vara. Sen får man då ta de stora bitarna, de enkla bitarna, och sen kanske man får göra en mindre passbit. Det här gör ju ingenting för allting kommer ju kläs in sen. Så det här ska funka. Sen finns det en liten diskussion om just den här biten på lådan, om den ska få vara eller inte vara. Vad jag vet så besiktningen säger inte så mycket om det här, men blir det här en lång skiva som går ända ut i bagageutrymmet så kan det ju vara så att blir man pushad bakifrån så kommer den här skivan farande rakt mot de som sitter här framme. Den här skivan är så kort och den slutar vid hatthyllan. Sen har vi liksom mycket utrymme bakåt, så jag tycker inte att det här är någon fara i just krocksäkerhetssynpunkt. Sen är den sluttande neråt och ja, det ska inte vara någon fara alls med krocksäkerheten, tycker inte jag. Sen har vi bagageutrymmet här. Jag valde att göra en liten kilformad avspärrning. Och det är bara för att kunna komma åt här att byta lamporna och även säkringscentralen som sitter här inne. Så då gick det åt en lite mer kilformad avstängning. Men så gjorde jag. Jag anser att hade man bara gjort en rak skiva här så hade det blivit för mycket blindutrymme. Så nu håller vi oss till det här. Så ska det nog gå bra. Det här ska också givetvis kläs. Sen har vi ett galler här som jag har tillverkat. Det här kommer ställas uppe på den här lådan bakom framstolarna. Och den är då lite smalare här uppe. För att just klara airbags-måtten där. Och den här kommer då skruvas fast i den skivan. Och även då i reglarna som sitter under skivan. Så det här tror jag kommer bli riktigt, riktigt snyggt. Och jag börjar med att bygga en ram till gallret. Det gör jag utav sån här lite klenare vinkeljärn. Och då sågar man ut ett V ur ena vingen på profilen. Och sedan böjer man det bara så man får rätt radie som man vill ha. Och sen punktar man fast det. Så fortsätter man så kan man få ganska snygga former om man behöver svänga. Eller göra 90 grader eller 45 grader. Så blir det ganska så snyggt. Så när man väl har gjort sin ram så lägger man bara gallret ovanpå det. Kapar ur gallret. Och så passar det då inuti den här vinkeljärnet. Så är det bara att punkta fast gallret. Rätt så lätt, går ganska fort. Och sen gäller det då att ha en bra färg att
måla med. Så jag har kört med en sån här direkt på råmetallfärg. Gallret är lättast att rolla. Det är ett helsike med pensel, men det går med pensel också. Annars så föredrar jag en roller att just måla gallret och profilerna med. Och sen har vi fått hem dragkroken. Kabelsats och krok. Den här ser inte så svår ut att montera, så det får vi ta tag i. Då anser jag att förstängningen är färdig nu. Jag har klätt in den med tyg och monterat gallret precis som det ska sitta. Allt förutom toppenskivan är klädd i ett tyg och sen gjorde jag toppenskivan för sig. Så man bara lägger ut den, ser så att den räcker överallt och sen använder jag mig av en vinkelhake för att pilla in tyget under skivan, runt skivan och spänna till den. Sen kan man då dra och den är lite elastisk den här högtalarmattan så att det går alltid att flytta och bli av med väck och få det ganska tajt och fint. Så som sagt, allting är klätt. Gallret är på plats. Bak är också klart. Sen åkte jag och vägde bilen. Tyvärr så hamnade jag inte där jag hade tänkt mig utan vi ligger idag. Precis som bilen står så ligger vi på 59% på framaxel. Men det här med vikten tar vi ett eget avsnitt. Det här, nu när allting sitter på plats så är det stadigt. Vilket det måste vara. Det måste vara liksom tänkt att det ska sitta här. Det ska absolut inte falla isär utan det ska vara så att det svarar ordentligt. Så den här lådan anser jag mig klar med. Hela avstängningen, både bakom stolarna och i bagaget. Så kommer vi att gå på antingen viktningen eller växelspärrningen i nästa avsnitt. Så syns vi då. Hej då!